Sköt jag samtidigt? Åh, oh, gud, jag samtidigt. Jag sköt inte bär. Då bara... Jag var fan har det på video. Jag var klir. Jag har nog bättre skudd än dig då. Jag vet bara, ha? Har du skutt här för? Har du kött oss? Var ni ser väldigt plagisk och fin. Inget tänkt att styrsa.